Nej, nu ska vi göra en challenge. Okej, vill du veta vad för challenge? Nu ska jag göra en challenge. Om, vänta, jag kommer lota nu mina saker. Och varje person jag dödar, de grejerna måste jag ta upp. Fattar du vad jag menar? Så jag måste droppa allting. Allting förutom bara mats, det är det enda för att ta upp. Alltså det är det enda för att forma. Resten måste jag ta upp själv. Fattar ni? Så nu ska vi köra en challenge. Jag får lota nu. Och den jag dödar måste jag liksom... vet du det? Ja. Alltså de grejerna måste jag ta upp. Så det här kan bli roligt challenge. Men om jag dödar någon med icke-loot, vad fan gör jag då? Om jag dödar en bambi, vad gör jag då? Du får inte känna vapen alls alltså. Så nu får jag bara använda de här grejerna. Den. Och så får jag ta den här också. Det var tur. Så nu från och nu får inte jag ta upp någonting. Jag får bara forma mät. Skott, får jag ta upp skott? Eller får jag inte göra det? Ey, what's up Drosso? Nu kör jag den här challengen. Oh nej, fuck också. Nu kör jag den här challengen som du är det förut. Som jag bad dig göra. Okej, skott får jag ta upp, okej. Men vapen måste jag ta upp, okej. Vapen och sånt där får jag inte ta upp annat. Jag måste köra de här vapnen. Så jag behöver skott i det här, vapnet. Åh nej. Jag hoppar liksom svåra stan också. När någon tagit det fan också. Ångest alltså. Jag måste lota. Skott behöver jag. Det blir svårt att döda en person med bara 15 skott känner jag. Här är ju soplotet alltså. Ja. Yes. Så nu kan vi gå och kriga lite. Nu har vi massa skott. Let's go. Oh my god, what the fuck? Jag måste ta mig upp dit, jag måste ha mina vapen. Jag har inga minis heller, det här är inget bra. Oh, vilken shotgun då. Oh, den kan pusha dem. Nu fightar jag tillsammans. Fan, det kommer inte gå. Alltså det kommer bli skitsvårt, alltså. Den här challengen är jävligt svår. Fan. Så död alltså. Men skjuta. Så snopp. Ingen här. Nu scrims när det är scrims. Come on man. Ooh, det är ingen nice. Vi måste se. Åh. Ångest. Eller, det är bra nu. Men efter det här får jag inte ha den mer. What the fuck, den jävla slott alltså. Jag fattar ingenting. Jag får dock låta nu tills jag dör någon. Det är det. Vi svarar den. Allt det här va. Okej, så. Var det där med i packet? Nej, det var det inte. Ey! Let's go. Jo, det är det. Där borta tog jag upp en trap. Så ännu ska bort. Let's go alltså. Tack för din sub, så uppskattas extremt mycket. Det uppskattas jättemycket alltså. Tro mig, det uppskattas otroligt mycket. Tack för din sub och det uppskattas jättemycket. Hoppas du har haft en bra dag. Snart 200 subs. Yeah, let's go. Jag har dock haft över 1000 subs förut för länge sedan. Men tiden ändras ju. Så tyvärr så har jag förlorat dem. Kom in boy. Och tack igen för dina subs. Uppskattas som fan. Bästa du. Oj, här var en sub. Han ska stack iväg. Right. Ooh, Pogchamp items. Ooh! Du hade format mycket kan jag säga det. Jag hade en sån, noll såna. Så. Pogchamp!
på de itemna. Let's go alltså. Så händer någonting på vulkanen, då kommer jag se det härifrån. Det är lugnt. Nej, men vi kör utan svampar som där. Vi kör utan det. Jag vet att det är en item. Då borde jag egentligen få upp skottet som heller, men skitsamma. Vi kör utan det. Jag borde egentligen få upp det. Händer någonting bort vid vulkanen? Nej. Lite custom. Jag kör efter en challenge som går ut på att när jag dör en kille, då måste jag ta upp hans grejer. Asså. Som en buske på sig, helvete. Jävlar, hör jag inte ens. Fanns det bara buske på försvinna då? Okej, okay, streamen, det är bara 7 stycken kvar. Alltså, tänk om man klarar den här challenge. Fan vad sjukt den var alltså. Det är den som står pikar bort, kolla. Kolla sniper nu då. Börja. Nej, jag kan inte skjuta long range. Dörde han måste hämta hans item. Det kan jag inte göra. Saiyan, skjut inte long range alltså. Då är det GG alltså. Vi har cirkeln perfekt alltså. Okej, jag kan inte döda någon long range, det går inte. Jävla flippspel redan för. Vad är det som händer? Vi bara skjuta sönder den hela bollen för dampar den bollen alltså. Hallå! Såg ni? Åh jävlar! Såg ni att man flög iväg? Oj. Alltså jag kan inte skjuta long range, det är det som är grejen. Skjut dörren om long range, då vet du det. Då... där. Eller hur, det är som M. King skrev. Fixa Twitch Prime, då får ni också... alltså ni får så mycket mer än bara subs. Ni får liksom Twitch Prime Video, alltså ni får massa saker. Eller Prime Video menar jag. Tror jag i alla fall. Alltså det kommer bli så svårt i slutet, tro mig. Jag måste droppa sakerna, jag måste ta upp de här sakerna fort som fan. Åh, kolla cirkeln! Holy shit alltså. Jag har haft tur alltså. Jag har haft en jävla tur alltså.
Känn Filip på Stoppman. Sätt ut fällor, det borde fan göra. Gör det här nere typ. Hur är det möjligt?